Välkomna till oss här i Karlstad domkyrka denna annandag pingstkväll, då vi närmar oss slutet av en helg som berättar om hur Gud finns både mitt ibland oss och inom oss. För tredje året i rad firar vi annandag pingst genom att alla församlingar i stiftet som vill bjuder in till den här dansmässan i Karlstad domkyrka. Mässan heter Din ljusa skugga, och det är en mässa där vi alla dansar tillsammans och, som ni kommer att få se, där Gud också dansar med mitt ibland oss. Att skapa och fira gudstjänster där församlingen dansar med är ett utvecklingsarbete som vi håller på med i Karlstad stift. Och så här såg det ut i november, då vi tillsammans med musiker ur Värmland Opera premiärfirade dansmässan Uppbjudna till dansernas dans. Som ni ser dansar alla enkla steg tillsammans, ungefär som då vi dansar kring midsommarstången eller julgranen. De enkla stegen lärs ut av en dansledare och upprepas sen om och om igen medan församlingen dansar med. Precis som alla som vill är med i psalmsångerna och de gemensamma bönerna i varje gudstjänst. Men det vi kommer att vara med om nu i år är en digital dansmässa med endast några få här i danscirkeln och i kyrkorummet. Ni är varmt välkomna att dansa med er hemma framför skärmen. Det är bara att härma. Och känn er också fria att sjunga med. Vissa av repriserna kommer att textas på skärmen och hela agendan kan du ladda ner på Karlstad pastorats hemsida. Kvällens dansmässa heter som sagt Din ljusa skugga. Genom 9 danser följer vi dygnet och rör oss tillsammans genom mörkret mot ljuset. Samma mönster som finns i varje gudstjänst. De som har gjort mässan, det är Maria Hultén Birkeland. Hon står för musiken. Texten har Kristina Sandgren Furberg gjort och dansrörelserna Hans Kvarnström. De som medverkar ikväll, det är kören Nova Cantica. Det är Maria Karlsson på piano, Per Thomas Eriksson på fiol och Alfred Lorinius på bas. Och så småningom dyker det också upp en massa heliga dansare från Karlstad stift. Hans Kvarnström leder dem i dansen och Katarina Johansson är kvällens präst. Kollekten är en församlingskollekt som går till det diakonala arbetet med skattkistan. En liten butik kan man säga, där barnfamiljer som bor i närområdet kan hämta kläder gratis om pengarna tryter. Kollekten tas upp vid utgången eller kan swishas, och swishnumret kommer att visas mot slutet av gudstjänsten. Du som har dansat mässan förut och du som aldrig har dansat den, hjärtligt välkommen att vara med och dansa där hemma och söka inre ljus, kraft och kärlek med hjälp av dansen, texten och musiken. Nu låter vi klockorna ringa. Den första dansen kan ses som en påminnelse om en text som finns i Bibeln. Det står skrivet att det är Gud som vi lever och rör oss och är till. Och här tar vi det på allvar. Vi dansar i Gud och rör oss och är till i Gud. Och texterna beskriver hur
Tid och rum är den plats där Gud äger rum i oss och mellan oss. Och att man kan se det som en dans. I introduktionen här, när musiken kommer, då kommer vi att stå still. Och ni som sitter där hemma eller sitter i bänken, ni rör er inte heller. Och ändå så pågår det en dans. Cellerna dansar och den som har sett ett hjärta arbeta förstår att hjärtat dansar också. Det slår inte så mycket som att dansa. Och Gud dansar med oss. I pingstens tid så passar det fantastiskt att dansa, eller hur? Och bli påmind om att Gud andas i oss, sin heliga ande, och vi rör oss tillsammans här och nu i pingstens tid. I den här traditionen så brukar man vara lite tyst och stilla mellan varje danser. För att känna in att rörelsen finns i kroppen även när vi är stilla och
musiken finns kvar i tystnaden också. Så här års är det inte så mycket bevänt med skymningen, vad jag tänkte säga. Dansen börjar här med skymningsdans. Och om vi ska vänta på skymningen får vi vara uppe väldigt länge. Och ändå så är det så att vi kan känna skymning i vårt inre. Den här brytningstiden när man börjar tänka på, ja, hur var den här dagen och hur blev det som jag gjorde och inte gjorde och allt det där. Och det är den här brytningstiden som ställer frågor till oss, och vi ställer frågor till livet i den stunden och i den känslan i livet. Och det är det som vi ska dansa nu. Den sång vi nyss hörde och den dans vi nyss dansade handlar om att vi följer Jesus och söker Jesus. Orden i sången på slutet, älskade, dina fotspår syns ännu. Din ljusa skugga anar vi.
din blick som omsluter världen. Och som ni såg så rörde vi oss, vi följde våra spår, Jesus spår. Och vi kom åt olika håll och kanter och rörde oss på olika sätt. Och så är det också. Även om Jesus är vägen och lämnar spår och sånt så vi kan följa Jesus. Så är det så att vi går olika vägar allihopa, kan man säga. Vilket underbart mysterium att vi går olika vägar och så hittar vi det här. Det röda som i pingstens tid här får gestalta andens närvaro i våra liv. Och nu ska vi dansa en dans som försöker visa vad som händer när vi ibland mitt i natten ligger i sängen och inte kan sova som vi planerade att vi skulle göra. Vi ligger där och somnar inte. Tankar kommer, oro kommer, frågor kommer. Och vi försöker, men det går inte. Och vi vänder och vrider på oss och trasslar in oss ibland i lakanen i sängen. Och det är där som vi försöker visa i den här dansen, som texten handlar om i sången och musiken handlar om också. Att det är besvärligt. Det är svårt och jobbigt. Och så är det ibland i våra liv också.
Ibland är det ju så att vargtimmarna på natten är mer uppenbara, för det blir väldigt påtagligt då. Men vargtimmar kan äga rum var som, när som helst under dygnet. Att vi kan ha det så jobbigt så att vi känner att vi måste ge upp. Och när vi har legat där kanske och haft en svår natt och vi tänker att ja, det här går inte. Och just när vi släpper taget, just när vi tänker det går inte, jag ger upp. Jag överlämnar mig till Gud. Då kan det komma en befriande känsla. Och nu ska vi dansa ett kyrie här. Vi har ju kyrie i alla gudstjänster som ni vet. Och det är det som vi ska gestalta nu när vi vänder oss till Kristus. Och så när vi har druckit av nåden och när vi har gjort oss
otörstiga av Guds nåd och Guds kärlek till oss. Då upptäcker vi trons tillit. Och där finns det ett ljus. Vi kan ana ett ljus där i den tillit vi känner när vi lämnar oss till Gud. Ljuset finns här hos oss som en aning innan det kommer utifrån. Jesus säger att han är världens ljus. Han säger också att sådana som vi är världens ljus. Och det är den här dragningskraften, lockandet ifrån Gud av någonting som finns redan hos oss som vi ska gestalta nu i dansen. Ska vi se vad den kallas? Ljuset anas, heter den. Sista versen låter så här. Efterlängtade, kom snart till oss. Var med oss varje steg idag, i varje andetag. Och andetag är ett ord som passar på pingst. Andetag och andegiv. Efter längtade.
så stiger solen upp. Och återigen, i den här tiden på året så står den upp väldigt tidigt. Eller hur? Och ni vet, solen har varit en gammal symbol för Kristus som har använts i alla tider. Och soluppgången är ju en fin bild av uppståndelsen. Och att vakna på morgon. Har ni tänkt på det? Så länge vi vaknar på morgon så lever vi. Hur än våra liv är så lever vi faktiskt när vi vaknar på morgon. Och det är inte så bara som vi tror kanske ibland. Vi tar det för givet och det ska vi ju verkligen göra också. Livet är oss givet för att ta för givet. Men ibland så är det så underbart att gripas ur den här häpnaden. Oj, en ny morgon. Så är det också med uppståndelsen, med Kristi uppståndelse. Oj, ett nytt liv som är möjligt inte bara för Kristus utan för oss allihopa. Och den går ju i Schottistack naturligtvis eftersom vi är i de här trakterna. Lova där du, Gud, som gör oss delaktiga i din kärlek genom Jesus Kristus. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Likaså tog han bägaren, tackade
och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Trons mysterium. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Gud, låt din ande komma över detta bröd och vin. Förvandla oss och vår värld så att din kärlek blir allt mer synlig ibland oss. Låt din vilja ske och låt ditt rike komma. Vi prisar och ärar dig, nu och alltid. Amen. Låt oss tillsammans be den bön som Herren själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter är en delaktighet av Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Guds frid vare med er. Kom, nu är allt tillrätt. Du gör jorden.
Vi har tagit emot Jesus Kristus, vår frälsare, befriare och vän. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Gå i Herrens frid. Och vi bara inte ska gå, utan vi ska dansa i Herrens frid också vidare. Vi ska dansa en tackbön och vi riktar våra händer som på ett sätt är våra hjärtans förlängning. Våra händer kan gestalta det som vår kärlek genom Guds kärlek kan gestalta i världen. Och hjärtat och handen mot centrum i den här dansen. Och också att vi bär med oss gåvorna ut i världen. Inte bara in här i oss själva, utan i gemenskapen här. Och också i gemenskapen med i samhället och skapelsen vidare. Så har vi kommit fram till
Den sista dansen var jag tänkt att säga, men idag blir den extra. Det är mycket som är extra idag. Ni vet att i den här traditionen så dansar alla, utom de som sjunger och spelar naturligtvis. I heliga dansetraditionen så är alla med och dansar hela tiden på sitt sätt. Så att det är lite annorlunda i dessa tider med allting. Det här är näst sista sången som vi ska dansa till nu. Och då påminns vi om att vi i gammal kristen tradition inte lever ensamma i Guds nåd, så att säga, utan det finns till exempel så finns det berättelser i Bibeln om två kvinnor speciellt som dansade väldigt mycket, Miriam och Maria, och de dansar vi med ikväll här. Och inte nog med det, utan det fanns en gammal tanke och finns en tanke att änglarna dansar i himlen också. Det finns andeväsen och änglar som dansar i universum hela tiden. Så vi är inte ensamma. Och inte nog med det, utan i tredje versen i den här sången så blir vi påminna om att vi dansar med alla jordens folk. Och det kanske tål att tänka på i dessa tider också, att på helt plötsligt så ser vi lite grann mänskligheten på ett, vi är på ett gemensamt problem just nu, mer eller mindre. Och det kanske får oss att tänka på mänskligheten som en enda. Du är inte ensam. Du har många att dansa med. Och så be om Herrens välsignelse. Och ni får alla vara med och göra rörelser om ni vill. Herren välsigne oss och bevara oss. Herren låte sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och give oss frid. I Faderns
Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Innan vi dansar sista dansen här då, som en utgångsdans som påminner oss åter om att det är Gud som vi lever och rör oss och är till och också av och till dansar. Och i den här sången så sjöng vi, var vi ju tamburiner allihopa. Ni vet att Gud, vi är Guds instrument allihopa. Vi kan användas av Gud, Guds kärlek och närvaro här på planeten. Men alla behöver absolut inte vara tamburiner. Så om du tänker och känner det på något annat sätt, att du vill vara Guds instrument på något annat vis, så glöm det här med tamburiner. Det finns nog med tamburiner redan, utan du kan vara vad som helst i Guds tjänst. Det tycker vi är rätt så fantastiskt. Och jag tänker också, vi älskar ju dans naturligtvis, vi som håller på med heliga danser och sånt där, och vi tycker det är väldigt viktigt i kyrkan. Men på ett plan är ju hela den här gudstjänstens prat om dans är en metafor för någonting annat. Tron, att tron får oss att leva i tillit helt enkelt. Att vi följer Guds rytm, det sanna livets rytm och takt och så. Och det kan beskrivas som dans som vi har försökt göra här ikväll. Vi kan göra det på många olika sätt, följa Guds rytm och takt också. Vi behöver inte dansa. Här har vi gjort det och vi hoppas att allihopa kommer i början på september till domkyrkan på måndagkvällar och dansar med oss i dansgemenskapen. Nu!